ursäkta, vem är du? Vem är du? Vem är du? Du vet inte vem jag är, eller hur? Du dek, så säg mig, vem är du? Eller brush. Jaha, okej. Okay. Vadå, och mer? Har du sett nya skägget? Fett sexy. Jag vet inte. Vad händer då? Ingenting, kolla. Ska köra snart? Ja, måste göra lite... Vad är svikaren då? Vad är den där bajtaren? Lyssna, alltså, din kamera, den kommer gå sönder. Så du, jag backar honom. Du backar honom? Det är så man gör, va? Ja, det är bror, det är bror. Ibland någon tar fel steg i livet. Han gjorde lite snedram. Det är bra, det är bra. Då ser vi dig på scen snart, då. Bäst för dig. Bra, bra. Jag måste dansa, nu när jag är här blir det konstigt annars. Och bara se på dansgård för alla. Känner någon i luften i kväll när jag andas. Det måste vara någon slags magi som gör att vi kan ha glada natten lång. Om och om igen, vet att vi alltid är som hosan. De som är här för att underhålla och sprida energi. Jag ser att publiken betalar så blir det en del av melodierna. Tack så mycket, Bessie! Ja, men det tog sig lite tid som var det. Det var en grej. Alltså, jag har ett plats. Ska vi häkta tillbaka de här tjejerna som dansade? Det är en sprang vid direkt fram. Ni hade inte dem igen. Vad är det bara? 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 Vad är det bara?